da. Hei, hopp opp der. Ja, kom da. Kom da. Kom litt høyre. Hva må du se her for, ja? Kom da. Kom da. Får vel anvende lite slutledningsförmåga, katt? Jumpy, jumpy. Kommer du in till dina bebisar nu då? Nej. Vet du hur man gör? Man har tänkt att vicka då. Börjar du löpa den borta eller? Ja, det tror jag. Men du ska ju hoppa in till husnumret eller?